Vad hittar du med mig då? Men det är ingenting. Jävla idiot. Bye bye Johnny, bye bye. Pattaya, Juve. Stoppa in med diesel för fan. Var det ambulans eller? Jag skulle aldrig åka med det här. Bye bye Johnny, bye bye. Not your fault that you die. Ja fan, jag är full och galen. Jag är Kambodja tror jag. Jag fan bryr sig. Ja, filma du. Hörru, filmbög. Hur mycket du vill.
Bye bye Johnny, bye Nu är det akut, jordmällingen död i strål. Bra. Här är Kabe Jensen där. Här är Börje och Jotman. Här är Börjes bil. Kan du stanna här för fan? Hörru, det är Börjes cementbil här. Hörru, måste du köra upp? Fan är vi på vägen? Hej! Where are we going? Anyway. To the city. City? My beer for you. And he tell you? Yeah. You know, don't listen to him, no? He's a fucking shit. Hello, Cambodia by day. Det är jag och Johnny. Nu åker vi igen. Flippa över den här och ska jag inte reportage lite? Nej. Kärnålen, vill jag ändra. Traktor. Shut up.